derbyt. Favorit just nu är nummer 3 Comcarat, den svenska hästen som numera tränar sig Jan Krutoff nere i Frankrike. Comcarat som idag i sulken har Dominique Lockenö. Vi har börjat, starten har gått, 12 hästar iväg. Revenu försöker ut i banan, invändigt där. Dominique Lockenö med 3 Comcarat, så ger sig Lutte Colgini galopp tyvärr för Egon Lavec som tappar sina möjligheter. Ett Rydén sensation försöker ta emot 3 Comcarat, det är ett vansinnigt utgångstempo när Dominique Lockenö tar över. 3 Comcarat i ledningen alltså, lugnar ner tempot med ett Rydén sensation i ryggen. Ute i banan försöker bland annat Stig och Johansson förbättra sig med nummer 8 Dame East. 500 meter då, om man kommer fram till det där, då stannar min klocka på. Ja, inte bättre än en drygt, en 14 i alla fall. 3 Comcarat, Dominique Lockenö. Fram i banan då också nummer 11 Skogans Olof, som Erik Olsson sänder till positionen utvändigt om ledaren. Kan inte tänka mig att Lockenö har några planer på att släppa. Perfekt placerad då som Andres i andra spår. Nummer 8 Dame East på gång i spåren. 6 Express Lavec som körs av Torbjörn Jansson. Man kommer upp mot 1000 meter, loppet är alltså 2000 meter långt med 3 Comcarat i ledningen. Kommer snart att få Express Lavec utvändigt, kilometern kommer man till alldeles strax, min klocka stannar där på prick 1.16. 1.16 första kilometern, vilket inte är speciellt snabbt. Det har visserligen regnat en del på Charlottenlunds bana, men den har torkat upp bra. Man är ute på sista rundan, knappt en kilometer till mål. 3 Comcarat börjar bli het där framme och har utvändigt. 6 Express Lavec, ryggen på ledaren 1, Rydén sensation. De andra rest i andra spår 11, Skogans Olof. Där bakom också försök till angrepp då, ute i högerkanten på bild. Kanske nummer 4 Revenue, men det är plötsligt långt fram. 3 Comcarat ser fantastiskt fin ut där framme. Det brukar vara på det sättet att den här resten inte körs av Lockenö, men Remington Crown ut i angeläget och gör ärende nere i Frankrike. In i kurvan då Comcarat fortfarande där framme med Express Lavec utvändigt. Rydén sensation i ryggen på ledaren. Skogans Olof bra med mellan hästar. Revenu i tredje spår kommer inte att hinna med, han är slagen. In mot upploppet då, här kommer de. 3 Comcarat prisar undan där framme på lätta fötter. Dominique Lockenö som jobbar hos Anders Lindqvist, men som också kör lopp åt Jan Krutoff, kommer att vinna där. Rydén sensation hänger på bakom. Det blir Comcarat för Rydén sensation eller möjligtvis Express Lavec. Comcarat vinner. Dominique Lockenö har vunnit ett av sina största lopp i karriären, sannolikt det största. Ikväll alltså Remington Crown i Rom. Det kan bli en makalös dubbelseger för Marquis de Moratalla, Marquis innan från Frankrike, som äger både Comcarat och Remington Crown. Succé i Europa-derbyt för svenskfödd i alla fall, Comcarat. Jan Krutoff tränar, Dominique Lockenö körde vinnaren. Segern till 3 Comcarat som vann för ett Rydén sensation och 6 Express Lavec. Vinna odds 2,40 och segertid 1,14,6.